Dagarna blir längre och längre. Jag vet inte om det stämmer med min kalender i alla fall, för den känns trängre och trängre. Men det börjar ju bli dags att vi ska dansa runt en sån här upp- och nedvänd fallossymbol. Och då är det väl jättelämpligt att vi är fyra herrar som sitter här och orerar lite inför midsommar. För vi har fått med oss inte bara Anders Bjarby, Fredrik Ahlgren, utan vi har med Johan Falk. Välkommen! Ja, men tack så mycket. Jättekul att vara här. Ja, och varför Johan har vi, eller ska vi börja i den här änden att du får presentera dig, tänker jag. För att du är ju en av moderatorerna i AI i utbildning, Discorden. Och ditt namn är säkert många som har sett i form av Magister Falk och sådär. Men ska vi börja med att du får berätta vem du är? Ja, men visst. Ja, Johan Falk heter jag, känd ibland som Magister Falk ute på nätet. Har ganska länge varit matte-Johan. Jag jobbar med skolfrågor på nationell nivå, brukar jag säga i offentliga sammanhang. Jag jobbar på Skolverket, har jobbat med mattefrågor. Och så har jag skrivit en bok som handlar om AI i skolan. Och den har jag skrivit som privatperson. Det är därför jag säger att jag jobbar med skolfrågor på nationell nivå. För att liksom hålla isär de här två sakerna. Så alla som lyssnar på det här får liksom veta att nu pratar jag som privatperson, Johan. Mm. Nu för tiden så är jag kanske inte längre matte-Johan utan AI-Johan, för att jag håller på att sadla om på riktigt och jobba med AI-grejer istället som har med skola att göra. Mm. Och på Skolverket, och det är på Skolverket, ja just det. Precis. Ja. Men hur, jag tänkte så här, du gick var väldigt snabb presentation här, men var bor du någonstans och var kommer du ifrån? Jag bor i Stockholm sedan ganska länge, fru och barn som är uppe någonstans och sover. Har pluggat, eller innan jag började på Skolverket så var jag lärare, matte och fysik på gymnasiet i 3 år. Innan dess så var jag webbutvecklare i 3 år. Innan dess så var jag vetenskapsjournalist i 3 år. Innan dess så höll jag på med fysikdidaktik vid Uppsala universitet i ett par år. Hoppade av efter en LIS-uppsats. Växte upp i Växjö, nere i Småland. Pluggade lärarutbildningen på distans på Linnéuniversitetet. Ert ställe, Fredrik och Johan. Men det var i Växjö då istället för Kalmar. Det var en bra utbildning för övrigt. Mm. Ja, men då har du... det var då antagligen innan det blev Linnéuniversitetet, kan man tänka sig då. Nej, det var 2012. Så att det var Linnéuniversitet. Det var precis i märket där då, ja. Okej. Okay. Ja. Det var ett snabbt svep. Sånt har jag gjort i mitt liv. Men innan vi går vidare på de privata grejerna med AI i skola, så kan vi väl fastna lite vid Skolverket. För det är väl också intressant. Du sa att du kommer att jobba lite mer med AI, eller att du jobbar med AI på Skolverket. Vad är det mer exakt du gör där? I 5 år, någonting sånt, drygt 5 år, så har jag varit intresserad av AI-frågor. Började läsa Max Tegmarks bok Life 3.0 och sen drog sig in och liksom lyssnade på poddar och lärde mig mer om det här med AI och existentiell risk och framtid och grejer. Och sen hände det någonting i slutet på förra året när ChatGPT dök upp och allting började explodera lite till höger och vänster. Och jag tänkte att det var jättespännande, följde det här på fritiden, började skriva en bok som vi vill prata lite mer om strax. Och sen i mitten på mars så kommer GPT-4 och jag hade inte plockat upp det där på min radar. Och jag kände att nu händer det så mycket att jag liksom hänger inte med i vad som händer längre, min fritid räcker inte till. Så då skrev jag till min chef och sa, får jag jobba med det här? För att det här är viktiga saker även för Skolverket. Är det okej om jag jobbar med det? Och han tyckte, ja men det kan du väl få göra. Då var tanken att jag skulle pausa mattegrejerna, och det är fortfarande så. Men jag inser att det finns ju ingen återvändo riktigt. Att jobba med mattefrågor känns... Alltså, det kan jag göra när AI-grejerna har lugnat ner sig. Men... när det har lugnat ner sig. När det har lugnat ner sig. Famous last words. Ja. så nu just nu jobbar jag 60% med AI-frågor på Skolverket. Så det är spännande. Det är mycket som händer förstås. Ja, men skulle du vilja säga, nu kanske vi går lite händelserna förväg i konversationen här, vi får väl iterera tillbaka, men jag tänker, är Skolverket med på bollen nu eller är det kanske ingen som är?
Nej, ja. Jo, men både och. Alltså, det är väl som i många organisationer att en del är på bollen, en del liksom tycker det här ska vi göra, det här ska vi göra. Och man börjar göra vissa saker, testa vissa grejer. Och andra är sådär, nej men ja, jag kommer väl kolla in ChatGPT någon gång, men jag har inte hunnit med det ännu. Men det har ju varit så, väldigt, väldigt stort intresse för det internt, kan jag säga. Jag har hållit jag vet inte, ett 20-tal föreläsningar hittills i Skolverks regi. Hälften av dem har varit internt, skulle jag säga. Och det har alltid varit så där, shit, det här är ju jätteintressant. Det måste vi fortsätta med. Men Så att får det. du också den känslan som, jag menar, alla vi andra tre har ju också hållit en del föreläsningar, men det här att man blir förvånad över att folk fortfarande inte har testat ens en gång, alltså det är min uppfattning i alla fall. Delar du den? Jo, men så är det. Eller jag är inte förvånad. Jag har vant mig. Men så är det absolut. Även i, liksom, här är jag specialinbjuden till ett ställe, 12 personer som ska lyssna och beta till AI och chatbotar vi kommer prata om. Hälften av dem har inte testat, tre av dem har testat lite grann. Det är så det är. Och jag vet inte hur länge det kommer fortsätta vara så, men jag kommer fortsätta räkna med det liksom i ett halvår till, tror jag. Sen får vi se. Men det kan, precis, man kan väl tänka sig lite när webben kom och internet, för det var ju samma sak då. Det var många med då en dåres envishet som tänkte att det där kommer nog att försvinna. Jag behöver kanske inte lära Den där mig, jag kanske flugan inte liksom. behöver. Ja, precis. Sen visade det sig att, jag menar, efter 10 år, ja, men då började den mobila webben med WAP och alla de här teknikerna komma. Då var det samma sak, liksom även de som hade ändå hoppat på webben. Och så bara, nej, men det här med mobilt, så när det finns liksom ingen annan. Vem skulle vilja besöka sin bank på en mobiltelefon? Det verkar ju helt absurt. Så att det finns en tröghet i systemet och det är nog samma sak. Samma sak nu. Ja, nu kan du ju lägga in ID-kort i BankID. Det kommer ju idag, va? Var det inte så? Ja, Jag tror jag någon såg det dassvart till och med. igår. Igår kanske, ja, en dag för sen. Ja, typiskt. Och det har ju funnits i Freja ID länge, ska vi säga. Men jag tyckte det var en snygg integrering som de har gjort i BankID-appen. Så det kan man ju testa på. Faktiskt hoppas att det får lite genomslag. Det skulle vara skönt att slippa ett kort till i plånboken. Jag har ändå känslan av att många är, så om jag tänker testa det här med chatbotar eller AI, så där, men jag har inte kommit dit ännu. Jag har annat att göra. Jag ska storhandla först och tvätta och allt vad det är. Och det är de man kommer, när de testar, som inte man har tid att varken storhandla eller tvätta. Kanske en smart prioritering, se till att det finns mat hemma innan man fastnar i någonting. Precis. Och jag som lever nära dig, Fredrik, i olika sammanhang, du är ju också duktig på att kasta upp nya ting. Det här måste du testa, det här måste du testa. Och jag kan ju ibland bli lite nästan tekniktrött själv. Ja, jag behöver tvätta först innan jag testar det där. Det kanske har hunnit gå över liksom. Ja, det vore lite skönt med ett par lugna veckor faktiskt. Ja, men visst vore det det. Jag tänker att nu när semestern är här så det kanske att vi får lite lugn och ro. Vi har ju tänkt att ta i alla fall en liten paus i podden och sådär. Men det har vi sagt förr och sen har det visat sig att det har hänt en massa och sen så har vi varit tillbaka så vi får väl se. Men du sa ju här när det här inträffade då, om vi ska gå på varför du främst är här idag då. Du var ju väldigt, väldigt tidigt ute med, och då har ju sin orsak klart att du har bevakat de här frågorna, så att du hade ju ett väldigt försprång kanske då, men du var ju väldigt tidigt ute med att på fritiden skriva ihop den här AI i skolan, och det var redan innan jul du fick ut den där, va? Januari, mitten på januari som Ja, det det var var någon så. skarp version i alla fall. Men jag började anteckningar kring, liksom, det började som ett Google-dokument, liksom, så här, hur kan lärare använda chatbotar i sitt jobb? Vad är kloka och vad är mindre kloka sätt att använda chatbotar i sitt jobb som lärare? Jag skapade ett Google-dokument, samlade ihop tips jag hittade, jag skrev ner en massa egna tankar, liksom sorterade bort, ja men det här känns lite dodgy att liksom ha en chatbot för att bedöma elevuppsatser eller sådär.
Och sen var det mycket tack vare en god vän som liksom knuffades till att skriva en bok av det. Först, jag fick en fråga att vara med och göra en presentation. Vi spelade in en presentation till en webbkurs för lärare. Och jag började pilla på det där liksom, insåg att det här är, så det är textmaterial det handlar om. Det gör sig väldigt dåligt i presentationsformat och filmformat. Så jag kanske ska skriva en bok istället. Prata med den här vännen. Och då vägde jag mellan att göra klart ett brädspel som jag håller på att bygga. Så att jag kunde skicka in en prototyp till någon liksom, tävling eller sådär. Eller skriva en bok. Och han tyckte, ja Johan, vad tror du har mest impact? Och sen skrev jag en bok. Ja. Det var rätt val. Ja. Det är kul. Jag kollar här nu, den första committen. Den första committen du gjorde i alla fall på din GitHub repository där. Det var 14 januari. Ja. Så det. Det känns ju som att det var ett tag sedan. Ja. Ja. Och sen gick tiden ju. Och det hände grejer. Jag lär mig saker, folk lär sig saker, tekniken utvecklas. Och så kommer GPT-4. Och sen bara, ja, men jag får uppdatera lite delar av boken, skriva till lite saker och sånt där. Men nej, jag ska skriva om den från grunden. Mm. Det är det till slut. Men jag tänker att du har ju valt att skriva, alltså boken är ju på svenska. Det är också, jag tänker att, tänkte du att det här skulle kunna vara en, att du, eller valde du emellan att skriva den på svenska eller på ett annat språk eller på engelska i det fallet då? Men, eller hur tänkte du vad det gäller den biten? Det var, alltså, eftersom det skulle vara en presentation eller till en kurs, webbkurs på svenska, så skrev jag på svenska. Mm. Och jag är mycket snabbare på att skriva på svenska. Så det blev så. Efter ett tag så översatte jag till, eller GPT översatte till engelska. Jag läste igenom, justerade och sen så fick GPT korrekturläsa. Så version 1 finns på engelska också. Men svenska, eller jag har förmåga att skriva saker snabbt. Det är en av mina superpowers, men då måste jag skriva på svenska. Så att det var så det blev. Mm. Men jag tänker liksom att du ändå var så pass tidigt ute med denna. Och jag kommer ihåg att jag var så imponerad över att det hade då, om det nu var den 14 januari, någonstans runt det som jag också kanske upptäckte detta, eller möjligtvis någon vecka efter eller så då. Men det var ganska tidigt i alla fall. Och att någon hade hunnit sitta och göra det här på en månad. Det tänkte jag, det var imponerande. Mm. För jag vet, jag själv och många andra, man hade så fullt upp med bara wow. Och sen detta kom, och bara just att hänga med. Så att du tog dig tiden och sätta dig och skriva ner de här tankarna och skriva ner och göra det väldigt pragmatiskt också. Det tycker jag är imponerande. Med tanke på hur mycket det är som har hänt. Det är ju som du säger, det har ju trots allt hänt en del. Ja, tack. Ja. Komplimang. Och det, jag har skrivit böcker förut, alltså non-fiction, instruktionsböcker för webbutveckling. Sånt där. Och då har min metod varit liksom, nu stänger jag ytterdörren och så sitter jag en helg, skriver från soluppgång till solnedgång och 7 timmar till. Liksom. Och sen finns det en bok i slutändan som man får läsa igenom 3 dagar senare och fixa till ett stavfel. Liksom. Mangla tills det är klart. Och i det här läget, eller med chatbotter, så är det ju helt rätt metod. För att drar man ut på skrivandet i 3 månader så får man ju börja om varje gång. Ja. Ja, men precis. Men då tänker jag att du tycker det är kul att skriva. Det här blir kanske någon form av metadiskussioner nu då. Men då har du inte använt ChatGPT egentligen till själva skrivprocessen. Eller var den en del där också, eller nej? Första boken, eller både bok 1 och bok 2 består av 3 delar. Där den andra delen är väldigt mycket liksom praktiska exempel. Så här kan du använda ChatGPT. Och i första boken är det kanske 80% av innehållet som är liksom här en prompt och liksom svar från GPT. Och där har jag ju uppenbarligen använt chatbotar för det. Mm. Men i övrigt så är det ju från huvudet som det kommer. Mm. Och det, alltså än så länge så är det rätt sätt att skriva, skulle jag säga. Chatbotarna är 80% bra, kanske 90% bra en del grejer. Men jag vill uttrycka mina tankar som jag har dem. Och jag upptäckte att chattbottarna har gjort mig mer känslig för vad jag lyssnar på med poddar och grejer.
Jag har liksom stängt av en podd eller två, för det känns som att det här är ju som att lyssna på en chattbot. Det är en massa ord som kommer efter varandra som är naturlig, men efteråt så bara, men vad handlade det här om egentligen? Jag vet inte riktigt. Spännande. Ja, jag vet inte om jag har märkt det i poddar då, men jag kanske inte lyssnar på just dem. De har missat det. Jag har Lex Friedman, den är ju inte en chatbot-podd i alla fall. Den hinner jag ju knappt med, skulle jag väl säga. Men däremot vad det gäller texter där, alltså jag har ju ändå försökt att använda det mycket som, försöka som skrivhjälp, men det ofta, jag vet sist jag skulle sitta och skriva en ansökan där man tycker då att det kanske, ja, men här har man en bra hjälp, för det är ganska, jag satt ju ändå, till slut så blev jag bara frustrerad för att det inte blev riktigt som jag ville, och sen skrev jag allting själv i alla fall, varenda ord, eftersom jag tror i och för sig så kanske jag fick en del hjälp i processen. För i den där frustrationen då så har jag hunnit bearbeta det. Men jag hade inte behövt slösa massa tokens på det egentligen. Jag hade nog kunnat... där. Så att det ligger någonting i det där också. Att det blir någonting annat av det som kommer ut. Det är inget snack om den saken. Ja, men jag tror det också. Att bearbeta texter man har skrivit eller kanske bara utkast man har. Så här, det tror jag funkar fint, men... Det finns ingen riktig röst i det som ChatGPT skriver. Det kan det finnas också om man har väldigt långa prompter. Så prompter med en hel godnattsaga till exempel. Då kommer det någonting speciellt tillbaka. Men det är ju en ganska spännande taktik där som du är inne på, att du satte dig och skrev allting. För det var en av frågorna jag hade. Jag tänkte, en sån här bok riskerar ju alltid att aldrig bli klar, eftersom... Jag menar, varenda vecka man lägger till någonting så är det någonting som kommer nytt. Och har du funderat lite hur du ska hantera de där bitarna? Ja, det har jag. Och det är en bok som kommer att uppdateras löpande. Så var det redan med bok 1. Liksom, släpp den här 1.0 och sen så kan man göra 1.1, 1.2 och så vidare. Och nu blir det 2.0. Och det så här. Sen lär man sig saker, det kommer nya grejer, får det bli 2.1, 2.2. Uppdatering av första boken gick inte lika mycket som jag hade tänkt från början, och det är väl det som har lett till att jag får skriva om från början. Och jag gissar kanske att det blir samma sak igen. Men att vänta på att man har det klart och perfekt, liksom, det är dumt. Och jag känner en liksom brådska att få ut de här böckerna, för att det är så mycket som händer, det är så många som behöver få till sig det här, att det är viktigt att få ut någonting även om det bara är 80-90% klart. Och det är ju den frågan jag måste säga att jag får väldigt, väldigt ofta, framförallt från lärare då, alltså hur ska vi göra? Vad ska vi göra? Hur ska vi komma igång? Och det är ju så himla skönt nu att ha den här boken och peka på att börja här, för det är ju en fantastiskt bra startpunkt. Och du tar väl upp det här också väldigt tydligt i början, om du inte, för mig det står väl till och med att har du inte nu testat, slå igen boken och testa liksom. Det är verkligen så. Ja, men visst. Vet du genomslaget på den första boken någonting? Det kan ju vara lite svårt när den ligger på GitHub och vem som helst kan ladda ner den. Och jag för mig att man får inte så mycket statistik på de bitarna, va? Nej, jag har väldigt dålig koll faktiskt. Jag vet att liksom, bästa återkopplingen jag har egentligen, att den här vännen som Rustan heter han, som pushade mig till att faktiskt skriva boken, han står omnämnd i förordet, eller i inledningen till boken. Och han har fått från två olika håll fått folk som säger, men Rustan, vad du med den här boken? Vad hade du med den att göra? Och då betyder det att den har rätt så stor spridning. Och sen så folk ute på föreläsningar och skolsammanhang, så där, men ja, boken här, ja, vad spännande. Så att den har spridning, men jag har inte koll på hur mycket, tyvärr. Det hade varit spännande. Och det är ju nackdelen med att bara lägga upp det någonstans och så får folk ladda hem. Jämfört med att liksom sälja och få statistik. Men så får det vara. Och du ska fortsätta på den samma distribueringsmodell, eller tänker du dig också göra någon tryckt variant, eller hur har tankarna gått där? Alltså, jag tror inte man kan göra den boken i tryckt variant, för det blir för långsamt. Då går det 2 månader innan den går att köpa, och sen så är den utdaterad 2 månader senare. Om jag var ett bokförlag skulle jag inte vilja sälja den liksom.
Man kan ju skriva andra böcker som har mer hållbarhet i så fall, men inte den här. Nej. Den engelska boken säljs alltså, i väldigt, väldigt liten upplaga. Så där får statistik varje månad. Så här har du fått $8 för att ha sålts 2 exemplar. Eller sånt. Ja. Men då har du lagt upp den på Amazon eller på... Den ligger på Amazon och på ett antal andra ställen. Apple Books och vad det nu är. Du hade antagligen gjort en bättre affär med så här, here are the 100 best prompts to get rich eller något sånt där. Alltså, jag får ta, byta undertitel eller huvudtitel och sen så någonstans smyga in liksom, och det är en bok för lärare. Ja, precis. Ja. Ja. Men då, jag tänker det här med respons nu då, det var ju, men den är ju uppenbarligen så, du har skrivit den för lärare, det är ändå, det är ganska tydligt då, för det är mycket konkreta exempel då. Har du fått någon återkoppling från lärare där ute som du har liksom kunnat använda till underlag i boken? Jag tänker nu på den här, det som Johan pratade om innan då, hur ska man göra? Alltså hur gör man? Alltså hur ska jag förhålla mig till detta? Jag tänker att det måste innehålla många, det kan vara många svar på den frågan. Har du liksom slutit loopen liksom på något sätt, börjat göra det? Lite. Enda läraren egentligen som har tagit sig på det viset är en kille som heter Jonathan. Nytt för version 2 av boken är att jag bjuder in alla som vill egentligen till att skriva egna kapitel till del 2. Om man undervisar i bild så kan man skriva ett kapitel om, så här kan man använda generativ AI för bildundervisning. Så här, och Jonathan skriver sådana grejer om svensk undervisning. Annars har jag egentligen bara hört i liksom, forum och sånt där att folk uppskattar boken, men inte att det har kommit tillbaka liksom, jag har använt det här, jag har gjort så här och sådana grejer, utan det då följer jag istället bara snack som går och plockar upp idéer som verkar användbara. Sak till förresten. Nej, så jag tänkte på att det är en bok är egentligen helt knäppt. Varför gör man en bok av det här? Om det här ämnet, när saker rör sig så snabbt, varför inte ha bloggar eller videor eller sånt där? Men jag tror att det är helt rätt i många lägen att ha en bok för de som ska ta sig in i det här och liksom, så nu kan jag sätta mig ner, läsa lite grann, det finns någonting som har början och slut liksom, inte en ständig ström av nya YouTube-videor som kommer, utan det är ett format man känner sig bekant med. Ett annat format hade ju varit en chatbot. Det vore ju på riktigt ganska kul att ha så här AI i skolan chatbot här, och du bygger med någon sån här chatbase-funktion eller något liknande. Man kan gå in och prata med boken. Det kanske du redan har tänkt på, men... Nej, det har jag inte gjort. Det är ju spännande faktiskt. Bra idé. Hur, då kanske det sitter många här nu, ämneslärare inom alla möjliga ämnen, och känner att det här skulle vara kul. Hur går man tillväga om man vill hjälpa till? Då mejlar man mig. Någonstans i första sidorna på boken så står min mejladress. Jag minns inte vilket tal jag har skrivit där. Men man kan mejla mig på johan@falk.one. Så når man mig. Det finns en bättre adress också som enklare, som har någonting med AI och skolan att göra. Men jag har glömt bort. Man kan hitta mig på Facebook eller Discord eller sådär också. Och är man van vid GitHub och använder det, så är det bara liksom att starta ett ärende och börja snacka. Så finns det där också. Och vi har ju läst igenom version 2 här nu allihopa. Och det jag verkligen gillar och uppskattar med den här, det är ju att den är så himla hands-on som vi har varit inne på. Men det är mycket exempel. Det går ju väldigt, väldigt snabbt och lätt att komma igång liksom. Så att jag skulle ju uppmana alla att gå in och läsa om man inte har gjort det, och speciellt om man, som vi vet många gör här, jobbar inom skolan då. Vad säger ni, Fredrik och Anders? Ni har ju också fått förmånen att förhandsläsa lite. Väldigt bra bok tycker jag. Lätt att ta till sig för alla målgrupper tror jag. Jag fick ju lära mig nya ord. Jag tänkte det här med hyfsträning.
Det var, jag tyckte det var jättekul. När jag tror vi har nämnt det innan där, men just det i något tidigare podd möjligtvis. Men det var, det tyckte jag var kul. Jag tyckte det var, du har ändå beskrivit och gått in i området med ett ganska fräscht ord, alltså ordsätt i alla fall då, som skiljer sig väldigt mycket från annat man kan läsa. Det tycker jag är kul. Det gör ju också det ganska roligt att läsa. Att, om man läser massvis med saker inom AI eller läst Hegmarks bok eller whatever liksom sådär, så är det en helt annat språk som uppenbarar sig i alla fall i din bok. Och det kommer väl då efter det du har hävt ur dig de här tankarna liksom när du har skrivit sådär. Det är kul. Så jag tänker mig att den kan nog vara ganska tillgänglig för en bredare grupp. Alltså du skapar ändå ett nytt spår liksom. De som inte läser om AI kanske ändå kan vara intresserade av och förstå på detta sättet då. Ja, jag hoppas verkligen det. För det, alltså, det är ju en on-ramp-bok på det viset. En tredjedel som är, vad är det här för någonting? Hur kommer jag igång? Mm. En tredjedel som är praktiska exempel och sen en tredjedel som är lite mer filosofisk och framåtblickande. Mm. Men om man tänker nu är det ju väldigt mycket, boken handlar ju mycket om alltså ChatGPT nu då. Och du sa ju nyss det här, det är svårt att hänga med, det händer mycket och så då. Vad tänker du, jag tänker så här inom Skolverket nu då, är det, ja, vad kan vi tro? Kommer ChatGPT vara någonting som vi inte kommer använda, vi kommer använda någon annan typ av AI som då kanske är, ja, vad ska man säga, skolanpassad eller och så? Och hur kommer detta stå sig av det du har skrivit nu då? För de här prompterna och de här exemplen, det kan ju bli väldigt annorlunda, kan jag tänka. Ja, alltså jag törs inte uttala mig om vad Skolverket säger. Men jag tänker att ett jätteproblem med ChatGPT och de allra flesta modellerna är att de är USA-baserade. När man jobbar inom grundskola framförallt så har man omyndiga elever. Ofta personuppgifter på ett eller annat sätt. Liksom bara ta en uppsats från en elev är tveksamt om man kan skicka in den i en chatbot. Så länge den då är utanför EU. Den dagen vi har språkmodeller och chatbotter som vi kan köra antingen lokalt i en organisation i bästa fall. Men annars liksom i Sverige eller EU, då har vi ett annat läge. Och det finns ju sådana, men de är inte alls lika tillgängliga. Och vad jag förstår inte lika bra heller. Sen kan ju de tränas vidare och bli mer nischad mot att man här har en chatbot som är bra för just grundskola eller just kanske historieundervisning i mellanstadiet eller vad man nu har för någonting. Men vi är inte där ännu. Men det är en viktig fråga att lösa. Och när vi hamnar där, då kommer ju läget bli annorlunda. Då behöver boken uppdateras ganska tydligt. Mm. En annan fråga som jag funderar på där. Du har ju ändå jobbat inom skolvärlden och nu har du hunnit göra lite annat också som du nämnde där. Men om man så här, vad gör det här med skolan? Om vi bara tar liksom en ganska stor fråga här nu. Men vad, ja, jo, en sak är ju att alla springer i panik och vi pratar fusk och sånt. Men vi släpper det. Men vad händer med den, ja, egentligen inte den svenska skolan. Vad händer med skolan? Skola, ja. Och då tänker jag att det finns några olika lager eller nivåer att diskutera det på. Dels så har vi det här väldigt direkta. Ja, men det går att fuska med inlärningsuppgifter. Det behöver vi veta nu. Lärare behöver liksom känna till det så att man inte liksom delar ut betyg helt galet. Och för den delen förstör lärande. För det, jag tycker att skolan handlar mer om lärande än vad det handlar om betyg. Så det får man inte heller tappa bort. Vi har efter det nästa steg så har vi lärare som undervisar ämnen där det här spelar roll. Så chatbot-teknik. Jag pratar mest om chatbottar. För det är den generativa AI som exploderar nu. Och det som har mest betydelse är chatbottarna tycker jag.
Och det betyder att om man undervisar i svenska eller andra liksom skriv- och språkämnen där man bearbetar text, då behöver man förstå de här chattbottarna, använder den själv, testa hur de här funkar för att bearbeta texter. Inte nödvändigtvis för att ha det i undervisningen. För det kanske inte är lämpligt att ha det i mellanstadiet eller vad man nu jobbar någonstans. Men man behöver fatta det. För att om jag är svensklärare och inte har koll på hur ordbehandlare funkar, då kan jag inte undervisa på ett bra vis. Och chattbottar håller på att bli liksom den klassen av funktioner, så att jag måste ha koll på det. Samma sak om man undervisar i programmeringsämnen. De är ju mycket mindre jämfört med språkämnen, men så chattbottar eller AI-verktyg är viktiga idag, redan nu i programmering. Jag hörde i morse, igår, vad det nu var, så 90-någonting procent, 91-92% av programmerare anger att de använder AI-verktyg i sitt dagliga arbete. Mm. Om man då inte har koll på det och undervisar i programmering, då har man missat någonting viktigt. Och sen har vi de som undervisar i teknik, samhällskunskap och ämnen där man pratar om liksom samhället och teknik i samspel. Då behöver man också ha koll på det här. Så det påverkar skolan idag, liksom direkta läget. Utöver det så är det, jag brukar säga att det är nice to have. Liksom, du kan bilda på chattbottar och lära dig om det om du tycker att det är ett kul sätt att kul teknik att utforska. Det är ett sätt som du kan effektivisera ditt jobb som lärare, men det är mer liksom, eller en av många grejer man kan göra för att bli mer effektiv som där. Man kan bli bättre på Excel också, eller bara att samarbeta med kollegor, så kan man vinna tid. Kanske mer tid än vad man gör med att använda chattbottar. Men det är den tekniken som finns idag och hur det påverkar skolan idag. Om man försöker titta liksom 2, 5, 10 år framåt, så har vi ett helt annat läge. Ja, eller bara om den tekniken som finns idag, som vi säger att det inte händer någonting och den börjar slå igenom lite mer, alltså att man om fler använder det då. För det, jag gissar att det är en stor andel av våra elever som heller inte har någon aning om, eller, och lika väl som att det finns många lärare som, och även folk på Skolverket och även Linnéuniversitetet och andra som inte använder detta. Man vet om det, man läste nyheterna, men man förstår inte. Man kan till och med ha testat det, men inte förstått grejen. Så. Men ja, men verkligen. Och där har vi ju alltså, dels så här, den vanliga chatbot-tekniken som inte har fått spridning tillräckligt ännu. Men sen har vi olika varianter på det här. Jag gissar att ni har sett försök som Khan Academy gör med chattbottar i sina tjänster, där man liksom har instruktionsvideor och, eller genomgångar och övningsuppgifter och en chattbot man kan snacka med under tiden för att få hjälp och stöd. Det är ju en, när det funkar tillräckligt bra, så är det ju en grym läxhjälp. Liksom det är ju att få stöd i saker man jobbar med när som helst på dygnet för alla i hela världen. Och det har ju också potential att förändra hur vi jobbar i skolan med undervisning. På sikt så betyder det att mycket av ämnesundervisning skulle kunna skötas av en bot som individanpassar på riktigt. Och inte bara undervisar individanpassat, utan också håller koll på vad den här eleven och den här eleven kan. Och då kommer det förändra hur vi ser på kunskapsbedömning och betyg och sånt. Jag har svårt att se att betyg skulle vara relevant i en sån värld. Om vi kommer dit, det är ju svårt att veta. Vi har också saker som AutoGPT, tror jag var den första som kom. BabyGPT kanske var snabbare, det vet ni bättre än jag kanske. BabyAGI heter den, va? AGI. Ja, nej, faktum är att det är väl typ samma grej där. Och jag tyckte de betedde sig rätt olika. Jag ska inte säga att jag har gjort några omfattande tester på dem, men... De är ju, AutoGPT är väl, går väl, den har väl uppdaterats mer. Den har fler stjärnor på GitHub och fler personer. Det kan ju ändra sig sen jag kollade sist. Men de är ju rätt, inte så användbara. Ja, det är min uppfattning av de här. De är inte användbara, de är rätt roliga och man kan tycka att de är lite läskiga och sånt då. Men det är inget användbart verktyg. Däremot så den här GPT Engineer som kom bara här om veckorna. Då. Ja. Den är ju mer användbar, även om den också kanske är lite i sin linda då. Där du kan skriva vilken typ av applikation du vill ha, och den
itererar fram programkod till dig. Vilket är rätt häftigt. Men jag tänker att den typen av applikationer som liksom använder chatbottar eller språkmodeller för att lösa mer komplexa uppgifter, så här, gör en litteratursammanställning eller undersök hur AI kommer påverka svenska skolan liksom, och sen gräver den ganska djupt innan den spottar ut ett svar. Det påverkar också saker i skolan eller i samhället och i skolan, för att så här, ja, men varför ska vi jobba med att skapa litteratursammanställningar när man kan få en 80% bra litteratursammanställning på en halvtimme och få den uppdaterad när man känner för det. Och ofta räcker det rätt långt. Men det vi famlar, eller jag åtminstone famlar i blindo, och när det handlar om liksom nationella perspektiv på skola är det ganska läskigt. För det är så här, ja, men jag har en son som går ut årskurs 1 nu. Han har, vad blir det då? 11 år kvar innan han slutar gymnasiet. Och då ska skolan ha förberett honom för livet som kommer. Så jag kan inte se mer än halvår framåt just nu. Mm. Vad behöver man kunna som medborgare om 11 år? Ja, ingen aning. Eller så här, jag vet att man behöver kunna läsa, skriva, räkna. Man behöver kunna liksom förstå sig själv, umgås med andra, samarbeta. Liksom. De grejerna finns kvar. Demokratiska värderingar och liksom medmänsklighet. Absolut. Men vad behöver man kunna för att bli anställd? Har vi ens anställningar då? Eller har vi medborgarlön? Eller, ja, nej, jag vet inte. Så det är svårt. Ja. Ja, det är, vi har bara fått återknyta till boken där, för att om vi tänker då med, du har ett kapitel där om faktafel. Och detta är väl egentligen en grej som jag tror också är väldigt, jag tycker du gör ett bra grepp där och tar upp det på ett pedagogiskt sätt i boken då, men... Om vi nu tänker att inte det hade varit så mycket faktafel i de här tidiga, hur hade det sett ut då? Alltså om vi säger nu att de här pluginsen hade varit integrerade direkt från början då, hade vi sett en annorlunda utveckling i din bok eller liksom i skolvärlden då? Ja, det tror jag. Jag vill säga att chatbottar fortfarande i stor utsträckning är bra för att som bearbeta texter, ha som bollplank och idéspruta och jobba med programmering. Men de är inga vidare som uppslagsverk. Nu finns det ju vissa hybridgrejer. Perplexity.ai är en av mina nya favoriter som liksom ut på nätet söker och sammanställer svar och har med hänvisningar. Men den är ju fortfarande inte klockren i vad den väljer ut för träffar och liksom sammanfattar. Hade vi haft chatbottar från början som var bra på att skilja sant från falskt, så tror jag att vi hade hamnat i ett annat läge. För då hade vi, eller då hade huvudanvändningsområdena blivit annorlunda, tror jag. Då hade vi haft dem som kunskapskällor på ett annat sätt. Och vi kanske är på väg dit, det vet jag inte. Alltså, det är väl ganska få som vet. Språkmodeller är bra på att liksom göra snygga meningar. Om vi kan få dem till att liksom fatta vad som är sant eller falskt återstår att se. GPT-4 är klart bättre än GPT-3.5. Mm. Men det är fortfarande så att jag litar inte på GPT-4 i områden där jag inte har koll. Nej. På tanke på det här med just, du nämnde det här innan då att det är känsligt nu att skicka data över till USA. Det blir så här, vi ser alla det här, att det här, vi är liksom inne i ett område som är känsligt. Jag tänker som Skolverket, och om du i den rollen som Skolverket anställd liksom går ut och pratar och sånt då. Å ena sidan säger att det är viktigt att hänga med på detta, men sådär. Hur, då är det så här, hur? Alltså. Ja. Alltså, och igen så törs jag inte uttala mig som Skolverket eller som skolverksanställd. Men alltså,
En sak är att hänga med i vad som händer och vad tekniken kan göra. Och en annan sak är att lasta in massor med personuppgifter. Att testa, liksom, ja, och hur testar man ens om sig att GPT kan bedöma elevuppsatser på ett tillförlitligt sätt om jag inte får lämna in elevskrivna grejer i ChatGPT, om man liksom bedömer att ja, men det är brott mot upphovsrätt eller det är personuppgifter eller vad man nu drar gränsen någonstans. Det är ju skitsvårt. Man kan ju så här ha påhittade uppsatser eller saker man skriver själv som man skickar in med, men det är ett jättejobb jämfört med att ta de här 50 uppsatserna som man ändå ska bedöma och skicka in dem. Men det är ju så, en statlig myndighet skulle ju aldrig säga att men testa med elevuppsatser då. Och det skulle jag inte säga som privatperson heller. Utan då, man får utforska det på annat vis. Men jag tänker också att man lägger ett stort ansvar på, om man säger så att ni ska hänga med, men det är ju egentligen det man säger till alla lärare här nu, att ni förväntas nu att hänga med, men ni får göra det på er fritid. Ungefär. Mm. Eller ni kan göra det på arbetstid, men ni får använda era personliga konton och signa upp er på en amerikansk tjänst. Det skulle ju kunna vara att man, ja, men alltså, det är väl arbetsgivaren som ger mig de arbetsredskapen jag behöver för att sköta min tjänst. Om man nu skulle sätta sig på tvären, menar jag. Även om man inte tänker på att skicka in studentarbeten, så skulle det ju redan där kunna vara någonting som skaver någonstans. Ja, men absolut, och jag tycker att den stora frågan här handlar egentligen inte om lärare utan om arbetsgivarna. Så här, rektorer och huvudmän behöver veta vad det är som händer här. Man ska sätta upp en plan för hur vi ska agera kring det. Man ha två dagar där man utforskar, eller två halvdagar där man utforskar det här, och sen så har vi en halvdag till om 5 månader. Sätta upp något ställe där folk kan byta erfarenheter och bli klokare tillsammans. Jag gillar ju approachen också att sätta upp en chatbot-sida som använder API-er som man pekar till. Det tipset har jag fått från er, en sak som ni har gjort, där man inte behöver logga in, inte behöver ha ett konto. Dels för att man får ju en jättelåg tröskel, det bara går dit och börjar använda. Dels för att man slipper fundera över, så om man ber vi anställda skapa ett konto för en, liksom, på en amerikansk tjänst, och vi lämnar ut e-postadresser och vad det nu kan vara. Utan då kan en arbetsgivare eller vad det nu är för organisation stå för de sakerna i alla fall. Ja, men jag tänker på, jag tror det var, hörde jag nog förresten, det var nog förra veckan där, så var det ju, det var när jag pratade för Kalmar kommun då var det någon av dem, det var någon äldre man där som sa det, ja, nu riskerar vi att få ett sånt där Dropbox-problem igen. Då är det ju då att, alltså, på den tiden innan vi hade någon liksom bra tjänst för att synkronisera, vi har ju Teams-miljöer och SharePoint och allt möjligt på alla skolor och Drive och sånt då. Men innan det fanns något där, så fanns det ett vakuum där du inte fick egentligen använda de här tjänsterna, men alla gjorde det ändå. För det var ju väldigt enkelt och smidigt att kunna dela en fil och med andra människor i en mapp och så då. Och det är väl också en sån, om inte annat så ser jag den risken är att om inte organisationen, arbetsgivarna är med och agerar lite grann här, så har man också tappat helt kontrollen över någonting. Att det blir det att, folk sitter fortfarande med Dropbox liksom, för att den var ju ändå ganska trevlig och man har lärt sig använda den, och sen har man ett väldigt jobb att städa liksom i det där sen för att få, eller få folktjänst, kanske en sämre tjänst också. Så det, Jo, men, och det ligger ju mycket i, samtidigt så tror jag att vi är i ett läge där man kommer behöva köra i viss mån vilda västern. För att det är sådär, någon upptäcker, men shit, AutoGPT var jättehäftigt. Jag testar det för jag kan lite dator, och sen 4 timmar senare så har man fått just några, och sen man bara, åh vad häftigt, så gör det här. Som ett eget initiativ bara. Och så småningom så får man liksom försöka styra upp det och göra det mer
enligt regler och liksom hitta regler, hitta principer och riktlinjer som man kan följa på sin skola och senare på sin arbetsgivare och även på nationell nivå. Men jag tror att vi är ett läge där vi måste utforska och våga göra fel. Så ska vi göra rätt sorts fel, inte det som den sorts fel som skadar för mycket. Men om vi inte törs göra fel så kommer vi inte lära oss. Och det är ju jättesvårt. Men... ja. Och det är så här, Dropbox har väl ingen dött av? Nej, okej, okay, fast om man delar grejer på fel vis och det visar sig vara en mapp med massor av liksom, hel elevlista för skolan som helt plötsligt blev publik, då har man inte gjort så bra grej. Ja. Nu då, hur ser det ut här nu med AI-skolan 2.0? Är den släppt så att den går att ladda ner just nu, eller kommer den att släppas, eller hur ser det ut? Det som finns nu är en release candidate, som jag tänker, det här är boken så som den blir, men den ligger ännu inte i någon bokhandel. Så om jag tittar något vansinnigt i boken så kommer den att dyka upp i bokhandlar imorgon eller kanske övermorgon, innan midsommar, hoppas jag. Och idag är ju då tisdagen den 20 juni, för att vara tydliga. Och vill man då gå ner och, eller gå in och titta på den, så finns det ju länkar i show notes här där ni kommer åt den via din GitHub då, till exempel. Och andra länkar också. Jag kan se till att du håller mig uppdaterad om du har några länkar, Johan, du vill få in, så ser jag till att smyga in dem i show notes till det här avsnittet, så att vi har dem allt eftersom de droppar in då. Det kan ju vara vettigt kanske. Ja, men jättegärna. Och det man hittar i e-bokhandlar, det är ju EPUB-versioner. Men på GitHub-sidan så finns också en PDF, vilket en del kanske tycker är lättare om man vill skriva ut eller vad man nu vill göra med det. Alla läser inte i läsplatta eller läsappar. Precis. Spännande. Hur ser sommaren ut för dig här nu? Kommer du kunna släppa AI lite och få lite semester och göra lite annat? Eller kommer du gotta ner dig fortsatt i de här delarna? Det kommer nog vara både och. Jag går på semester vid midsommar. Leder 2 veckor, sen jobbar jag en vecka och sen är jag ledig i ett antal veckor till. Börjar i mitten på augusti igen. Och jag kommer säkert lyssna vidare på AI-poddar med det jag gräver på tomten i sommarstugan och sånt där. Skriva ner lite anteckningar och sånt. Jag tänker det här borde vara bra att lägga till i boken, eller här var en häftig grej att testa, eller måste jag tipsa killarna på Discord om, och tjejerna för den delen, fast de är färre. Jag tänkte säga det precis, att om man då vill ha tips, Johan, vart ska man bege sig någonstans? Tips för att lära sig mer om AI? Om poddar och om alla möjliga grejer som händer i den här världen. Nu tänkte jag att du skulle vara så snabb och bara säga, ja men givetvis ska ni gå in i AI-utbildning-discorden då. Ja men det, absolut, det är dit man ska gå, för där är alltid snack och alltid tips. Det är ju ett jättebra ställe för att hitta grejer. Gå dit. Om man tycker att det är svårt att hitta rätt adress, då tar man och laddar den boken och kollar på tipssidorna längst bak i appendix där. Då finns det URL som går till Discord. Så det är bra. Utmärkt. Ja, och det är ju, alltså, dessutom är det trevligt. Ja. Det är klart man ska gå dit. Ja, men det har verkligen blivit, det är ett fullt liv där nu, eller fullt liv, det händer grejer, det är liksom i alla olika kanaler, och det pratas om utopier och dystopier, och det tipsas och det pratas AI lärande och ja, men det är kul. Ja, det är jätteroligt. Johan, tack så jättemycket för det jobb du har gjort med AI-skolan, både ettan och nu 2.0. Och tack för att du tog dig tid att vara med här idag och dela med dig av dina tankar. Det här är kanske också ett sånt... det kanske inte är sista gången vi får höra dig. Det hade varit trevligt att ha med dig någon gång framöver också, kanske på något återbesök här. Kanske när det kommer en AI-skolan 3.0, vem vet. Det har varit jättekul att vara med, och det är jätteroligt att få lyssna på era poddar och även då få snacka med er på Discord och liksom
delta i tankar och snack. Det är, ja, lyxigt. Tack för det. Mm. Ja, tack själva. Mm. Och Fredrik och Anders har och ni också här allihopa en fantastiskt trevlig midsommar. Eller det ska vi inte säga, Fredrik, för att nu vet ju inte jag vilken ordning allting kommer i här. Nu kan det ju bli jättekonstigt här. Men, nej, men det här avsnittet, det kommer ut direkt. Så att vi kommer också spela in en podd imorgon i tanken här. Så att det kommer att bli flera avsnitt här innan midsommar. Men vi borde kunna önska alla en trevlig midsommar på ett eller annat sätt i alla fall. Oavsett om det kommer något mer avsnitt. Vi får väl se vad som händer. Ha en skön midsommar allihopa, så hörs och ses vi. Hej på er! Hej då! Hej! Tack. Hej.